Jeffrey and I looked all the time. D. Hela vägen från 8 till 1 och så gör jag en liten brygga. Anledningen till att jag spelar tonen D är att jag kan många vuxna ackord som alla låter bra med tonen D. Inte bra. Det är mycket dislikes på YouTube där. Så ackorden byter på samma sätt som man kan. Så om vi ska dansa så får ni Så nu vet alla det. Bra, då kommer den här. Det kanske inte är någon riktigt bärande melodi. Och sådär, men skit i det. Jag har kört upp den melodi efter. Nu är det bara liksom, om det är riktigt bra.